Victorias stöd till Kate, hovet om privata hälsningen. Svenska kungafamiljens bestörtning, efter chockbeskedet från Kate. Prinsessan Kates ord om cancern, och om att hon nu behandlas med cellgifter, har tagits emot med chock över hela världen. Och reaktionen på Drottningholm och Haga slott är lika stark, svenska kungafamiljen har reagerat med bestörtning. Det säger hovets informationschef Margareta Thorgren till Expressen. Kungafamiljen tycker att det är förfärligt tråkigt med beskedet som prinsessan Kate lämnade. De har uttryckt sin medkänsla till den brittiska kungafamiljen. Svenska kungafamiljens stöd till prinsessan Kate. Vad som har sagts mellan familjerna är naturligtvis privat. Men kronprinsessan Victoria har med all sannolikhet velat förmedla sin värme och omtanke och uttala sitt stöd och förhoppning om ett snart tillfrisknande. Att hon och Kate har en fin och personlig kontakt såg vi tydligt i höstas, när Victoria och prins Daniel var på officiellt besök i England och då träffade sina tronföljarkollegor Kate och prins William för en privat pratstund på slottet Windsor. Det blev ett varmt möte i en av slottets salonger, som visade på närheten i deras relation. Men när dörrarna väl hade stängts så var denna kungliga powerträff helt privat. En minnesvärd dag, för bara 4 månader sedan. Men sedan dess har så mycket hänt. Kate har diagnostiserats med cancer, och inlett sin cellgiftsbehandling. Och gripit en hel värld med sina ord. Själv hälsar hon att hon är väldigt rörd över alla välgångsönskningar som har strömmat in, och bland dem hittar vi alltså även orden från kronprinsessan Victoria.